tagit min kexchoklad? Vem har tagit min godbit? Vem har tagit min kexchoklad? Det här var inte roligt. Du låg här i morse så ljuvlig och brun, längst in i skåpet bakom en vas, under några tidningar som jag lagt dit. Jag hade liksom laddat för kalas. Nu står jag här och stirrar och fattar ingenting. Där du låg för finns inte någon kvar. Vem har tagit min kexchoklad? Vem har tagit min godbit? Vem har tagit min kexchoklad? Det här var inte roligt. Längst ner i frysen i ett paket spenat, inkläm mellan kycklingar och torsk. Där gömde jag dig för kommande behov. Jag ville slippa springa till en kiosk. Nu står jag här i natten, kartongen gapar tom. Där du låg för finns inte någon kvar. Vem har tagit min kexchoklad?